Kolla. Nu filmar vi min tv här. Och här har vi Nonno. Ja. Vad sa du att din rumpa var, Nonno? Jag vet inte. Vad sa du att din rumpa var, Nonno? Konstig. Varför är din rumpa konstig? Pruttar din rumpa hela dagen? Mm. När pruttade du senast? En liten som en nallebjörn. Pruttar du en liten som en nallebjörn? Mm. Ja. När gjorde du det? Igår när jag var liten bebis. Men du pruttade ju alldeles nyss. Jag vet. Var det ingen nallebjörn prutt? Jo. Och vad ska vi göra nu då? Vad då för någonting? Men jag vill spela på din tv. Nintendo? Nej, är din tv. Är du säker? Mm. När vill du göra det då? Nu. Ja, men då gör vi det nu.